Hallå allihopa, det var Stefan här. Han håller på och snackar här. Vi kör en liten vlogg här på Taon. Vi har lite pyssel. Ja, vi har lite små grejer vi ska göra på den. Vi ska byta. Fick tag i nya dörrsidor efter den här skruvningen. De är ju sönderskruvade. De som sitter i bak där. Det är fortfarande i och för sig sönderskruvat i plåten där runt. Men nej, ja. Vi fick tag på ett par billiga dörrsidor i alla fall. Och sen ska vi fixa sargen runt stereon. Eller ja, det är ju hela, ja, den som står där. Det är hela, runt hela instrumentpanelen. Eller vad heter, kallar man det så? Instrumenthuset, panelen, framsidan. Eller något, jag vet inte. Vad hade vi mer att pyssla med? Jag vet inte hur mycket vi gör idag. Vi ska byta lamporna. Ja, precis. Ja, vi har ju nya lampor här. De här, det är, jag kan nästan tro att det simmar fiskar här inne. Den där, massa vatten i och sen, ja, ni ser de är ju fuktskadade. Så jag hittade ett par sådana nya, eller inte nya men. Det är någon som har tagit på sig och fixat emblemet. Ett par något fräschare. Jag vet inte vem det är. Ja, precis här. Hjorten skulle fixa emblemet här också, det har inte hänt någonting. Men nej. Ja, men som sagt, så vi kör lite vlogg här. Vi får se hur mycket vi hinner med då. Så, ja, vi har ju jävligt mycket. Jag har ju köpt, har ju skärmbreddare till den här också. Jag köpte ju från en Z71. Det är ju deras offroad-paket. Så det har vi också monterat. Men som sagt, jag tror inte, nej, så mycket hinner vi inte i den här videon. Det är ganska mycket jobb att hålla på med det. Och sen dragkrokskontakten ska fixas. Ja, precis. Och sen har vi ju, jag kan gå och kika lite på min dragkrok här. Jag har inte, det har ju gått ett tag här nu så jag monterar den här dragkroken, men jag har fortfarande inte monterat upp den här. Jag har bara köpt plåten i alla fall som ska sitta. Så ska jag bara borra den rätt upp här i. Och sen montera fast den så att den sitter. Och sådär. Så det där vi har på lilla skevan. Så, nej men vi sätter väl igång. Jag vet inte, vad vill du börja med? Börja med dörrsidorna bak. Dörrsidorna bak. Jag har redan lagt fram verktyg för att skruva. Ja, då fixar den. Ja, det är ju det här. Det är ju inte, det här är inte superfräscht. Skruvhål. Sen är det ju, det är ju i och för sig runt så här också. Men ja, det är inte mycket att göra. Man får väl spackla och lacka en gång när man har extremt tråkigt. Nej, men så är det ju fräscht att få nya dörrsidor. Så, ja, men du kan väl börja. Har du kollat upp hur man gör för att ta bort den? Vi får se. Vi får se. Jaha. Ja, han hittar tydligen skruv. Skruvar du på? Skruven här. Är det en skruv där? Jajamän, det är 7A. Okej. Så. Jaha, nu ska vi se här då. Oj, nu ramlar ner någonting. Skruven då. Det här vet jag inte riktigt hur man löser. Det var ju svinlätt. Akta, det är en kabel här bak. Oj, jag slet ur den där. Oj, där ramlar lampan ut. Jaha. Ja, det var inte meningen kanske. Aj, fan. Ja, titta vad vackert. Oj. Hela den, men den skulle vara bort så. Ja. Tror jag, om inte den satt kvar i de andra dörrsidorna. Nej, jag tror de var strå. Vi var tvungna att flytta över lampan också ifrån. Den här ska också. Den vill jag bara ta bort sådär. Och lampan på ena dörren behöver vi ta bort. Ja, precis. Jag tror det var den där, va?
höger. Det är roligt att inte ens sitta med högtalare här. Gör det inte? Nej, det gör det inte. Eller också är det någon ny teknik. Ja. Uppfann. Jävla sneak. Ja. Ja. Rediga handtag jag öppnar i alla fall. Det är som att öppna ett jävla bankvalv. Ja. Här, vilken... Ja, just det. Ja, det var den höger. Då slipper vi de där rostiga galven också. Mm. Vi ska försöka pilla bort den. Rostiga. Försöka pilla bort den där då. Pilla? Men den tar man väl inifrån då? Nej, men glas, det sitter ju kvar. Det är bara glas. Ja, men du får ta ur hela insatsen. Den vill bara poppa ut. Du måste ta bort glaset först. Det verkar som det sitter och klämmer hela... Nej, gör det. Ja. Ja, vänta. Så. Ja, det var inte så jävla svårt. Nej. Jag glömde bort att det var amerikanskt. Ja. Jag bara trycka lite så lossnar skiten. Fel håll. Ja, just det. Som har kört med en tuggummi. Mm. Du har säkert legat skallrat. Ja. Risken finns. Nu är frågan om den här lampan funkar fortfarande. Det är den. Nej, vi gör så. Det är rena. Det här ska dit. Mm. Sätter man inte dit den efter då? Ja, det kan man ju göra i och för sig. Jag tänkte om man bara trä på den. Ja, det kan man göra. Ta emot den här ska ju dit. Vad är det där för något då? Det är till knappen. Jaha. Ja, du ser. Den tror jag måste... Hur ska den där sitta? Ja, men, den ska, ju... ska den bara klämmas dit där eller? Det ser ut som att den ska träs på uppifrån. Den ska träs på uppifrån och sen stoppar man i kabeln underifrån sen. Jag fick ju utan men, något där man, underifrån. Ja men du slet ju bara ut. Ja. Trashar alltihop. Ja, jag trashar alltihop. Jag tror den där ska ju sitta i. Den där trär man i uppifrån i hålet här. Det tror inte jag, men... Tror du inte? Kanske. Men kanske inte skulle trycka så hårt. Man ska ju på något sätt stanna där, typ. Eller någonstans. Eller också kanske den där plastskivan ska... Ja, den här kanske ska sitta. Jag tror inte den där. Den där ska ju sitta först, ser du. Han ska ju sitta på den där knappen. Det är den som stoppar den från att åka igenom. Så är det. Fan, du är inte dum du inte. Nej, ibland så. Titta vad bra det blev. Mm, så. Och så i med kontakten här bara. Ja. Då ska den där i då. Jag ser jag inte. Kanske kan. Se om man ska vrida sig eller om man ska bara... Du behöver komma närmare. Jag har lite kort kabel där. Så. Just det. Fan, det här vart ju skitbra. Det kommer bli som en ny bil. Hur är det? Hur såg det ut? Var det kroka liksom? Ja, det är kroka på hela dörren. Ja, du måste ju få, ja, precis. Du måste ju få en flash på hela innan du trycker neråt. Mm. Sådär. Mm. Nästan.
så. Ja, lite trasigt där, men ja. Det ser bättre ut än andra. Hellre den än alla skruvhål. Ja, det är den där. Kanske gå och glimma eller något. Eller så. Ja, det där vart ju svinsnyggt. Gud vad snyggt. Fan, dörrsidorna var lite fräschare också. Ja. Ja, de kommer från lite nyare årsmodell. Det är mycket gråare. Det finns inte så mycket på den där. Ja. Jag får skruva fast den. Ja, jag var ju tvungen att gå in och dra på mig lite kläder. Men han har skruvat klart här på vänstersidan. Så nu har det ju riktigt fräscht. Det har satt ju redan inbyggt lyse på den. Så. Ja, det har varit fint här. Funkar de här? Ja, det är ju samma knappar förstås. Jo. Ja. Det hoppas jag. Ja, ska vi hoppa in och ta den där sargen? Ja. Nu ska vi se. Det här är en riktigt svår operation. Det är ju det här. Någon har ju varit här och försökt att stoppa in en extra LP-skiva eller något. Det har säkert suttit en dubbeldin där. Har det? Ja, det ser ut som du sågat för en dubbeldin. Man har säkert bara stoppa in den. Ja, okej. Men är inte den dubbeldin? Ja, men det där är originalen. Nej, det här är inte en dubbeldin. Det är typ 1,5. Ja, okej. Ja, nej, men när vi... Det vill bara riva bort den där. Den där sitter ju sen... Lite svårare än vad du trodde, va? Finns det ingenting? Nej, det går inte så kanske räcker. Hur fan ska man få ut den där? Det kan ju vara så att du måste lägga i en annan växel. Det kan vara så. Ja. Och så får du trycka på bromsen och lägga i handbromsen så det inte rullar ut på vägen. Har du inte lagt i den? Ja. Nej, bara trycka ner. Ja, det var lätt det gick. Jag trodde du skulle lista ut dig själv. Men... Jag tror att, någon, att du gör någon nytta ibland. Ja. Jag fuskar med städningen här eller? Jag har inte städat den här, det är du som har gjort det. Det var du som gjorde det. Var det? Ja, det var det. Du städar allt. Nej, jag rök ur allting. Ur den, allt skit som satt. Och jävlar vad äcklig den var där. Ja, jag ser den här. Jag tror du måste hämta den. Sprayflaska av något slag. Riktigt fräsigt. Vad hittar du nu då för något? Mitt interiör. Uh-huh. Och rengöring bara. Så en din sambos underkläder. Ja, ja, precis. Glöm bort att lägga den i tvättkorgen. Nej. Så försöka komma ihåg det. Riktigt snuskigt där. Ja. Uh-huh. Det har varit ju så nytt. Du repar väl inte mätarhus här nu? Nej. Så måste du byta det här också. Glaset. Nej, det tror jag inte. Nej, det har varit så snyggt det där. Riktigt tjusigt. Ja just det, den här skulle vi skruva bort också. Den har jag lyckats knäcka den här. Braiga mobilhållaren som satt. Så, jag ska se om vi kan få dit här. Passar den eller? Där, ja precis. Fan vad snyggt det blir, kolla. Helt och fint. Nu är det ingen hål där längre i alla fall. Man måste ju säga att det är lättskruvat. Ja, det är jävligt lättmäckigt. Nu ska vi inte sticka under stolen. Nej, dörrsidor och klustersarg fixad på 5 minuter. Ja.
Den där är trasig, ser jag nu. I Tjärna är kvar den där Z71 där ute, så jag kan ju åka dit och plocka mer grejer. Ja, det vart ju tjusigt. Ja, nu slipper man se det fula jäkla hålet. Ja, precis. Kan du lägga i parken där också? Ja, det kan du. Så, vad jävligt märkligt att du kunde ens dra ner växeln utan att vrida på nyckeln. Ja. Vad är det för jävla feature? Det borde man inte kunna, man skulle alltid vrida på nyckeln. För. År 2000 feature. Ja, det är också någonting som är kopplat. Ja. Jaha. Ja. Vad hade vi nu då? Ska vi ta de där lyserna i fram eller? Alltså jag tror vi hinner med. Det här gick ju så fort så jag tror vi hinner med det mesta om vi vill. Ja, det beror på hur mycket vi ska klippa. Men kanske inte blir så mycket klippt. Ja, det har varit jävligt snyggt. Kommer folk att tro att fan vad ni har varit rädda om den här bilen. En riktigt fint skick. Ja. Ja. Har vi sett att du plockar dörrsidan fram också? Ja. Bli bra med den här rosten som är högtalargallra. Det är nu man kanske ska säga att det blinkar för att kameran inte stämmer överens. Men det gör faktiskt det. Det blinkar helvete om de här LED-lamporna. Ja, den här på den här sidan funkar. Det billigaste på Wish. Varför har man stoppat i LED fram och inte bak? Jag vet inte. Kanske inte satt så mycket i bak. Nej, om det var förra ägaren så var det ju en spika tillbaka. Ju, typ. Ja, precis. Det var ju hundgården bak. Ja, det stämmer. Nej, men då tar vi byter de här framlykten, eller vad är det? Positionsljus. Så. Det blir intressant att se hur det sitter. Ja, för det har jag inte forskat i. Nej. Inte jag heller. Här har vi de nya. De här ser inte ut att sitta med några skruvar som helst. Men ja, poppet. Pop the hood. Volvo style. Så enkelt. Ja. Det ser det ut nere här. Ja. Ja, det är den där flärpen då. Mm-hmm. Oj, kolla, lätt. Och sen har vi lite kablar. Ja, det var den här han tryckte på, den här flöten. Ja, du får nog vrida ut dem. Jag tror det. Lampor brukar sitta så. Just det, där tror jag han sa på besiktningen. Det skulle behöva byta den här gula lampan. Håller på och flagar av sig. Ja. Då har vi nya. Eller nya. Det är från en 04 i alla fall tror jag det var. Jag har tagit rätt sida nu då. Ja, ja, bra. Den här gången har jag tagit rätt sida. Ja. Nu ska vi se om jag kan vara med här och filma då. Just den haken där, ja. Det är dåligt fokus här. Nu ska de där gråa pinnarna ska i där någonstans. Så. Hittar den på plats? Jajamän. Jaha, fan snyggt. Nej, det gjorde han inte. Nej. Nu ska vi inte måste missa haken. Ja, du är inte ens i. Den där haken sen ska in. Ja, men den var i. Var den? Ja, det var den här sidan som inte satt som den skulle.
Jag tror inte han sitter i. Grejen är att du måste i där först. På den sidan. Innan du trycker igen på den här sidan. Man måste ju sätta dit den som han tog ur. Är det så? Ja. Jag tror... Han ska sitta hårdare så där. Så nu får Magna, alltså han verkar hoppa ut ur spåret där ganska enkelt. Ja, men kör, får jag filma inte. Får jag bara känna här, vänta. Nej, han ska i, det är ju som en krok där. Åh, fan, frysen händer. Ja, men jag tror kroken är i, bara att han hoppar ut. Oj, jag droppar det från min snok här. Bjuder på det här lite snå. Ja, men du, jag väntar, jag ser jag som är... Vänta. Så, nu kanske det går bättre. Sladden låg i kläm där. Ja, så. Man ser, dra där nu då. Ja, det var sladden som låg i kläm. Ja, okej. Okay. Nu får vi se, den här var det bara att pilla in på vägis. Det är en massa sladdar skit här. Så. Vad filmar du på nu? Nu filmar jag på där du ska filma. Okej. Fan, får jag inte den här för? Ja. Där, så. Jaha, ja, fast det var, den var inte så fuktskadad. Nej. Som den andra var. Jaha. Vilken var det? Du bytte den andra. Den, den hade egentligen ingen fukt i sig. Den här är där hade vi inte behövt byta egentligen. Den här är jättefuktskad. Den rinner vatten fram. Den ser lite mossäten ut. Oj, det var lite porösa grejer där kan man säga. Här, så vill du se något roligt? Ja, vad säger jag? Jävlar vad vatten där i den. Ja. Jesus, vart har det varit? Ja. Vilken var det vi skulle ha nu då? Den som ligger närmast ytterdörren. Den, ja. Ja. Det är lättmäckat måste jag säga. Jag behövde inte ta bort några skärmar och ingenting. Nu ser jag att jag kan lyckas få dit den här. Jag får gå runt där. Titta, det kunde jag. Jaha. Fan vad snabb du var. Fick du samma som mig. Den kommer i... Du kanske får dra upp den och sen trycka om den så att säga. För att få ner den. Där. Så. Där kan du ta bort den där trasiga biten. Så, ska vi prova om det funkar? Eller om det lyser snyggt? Vrider du på ljuset eller tändning? Eller? Gör någonting. Bara kolla jag gör så att, väl allting. Bara kolla så att det funkar. Ja,
Ja, så blinkar då. Ja, den funkar. Och vänster då. Ja, just det. Vi har vänster baklampa i trasig. Det är därför han blinkar så snabbt. Nu ska vi ta och fixa. Åh, jävlar. Åh! You're killing me. Ja, det var där. Nu har vi fått där. Den där grejen åker ju soporna. Det är ingenting att samla på. Här kan du sälja på Blocket för 1000. Ja. Gratis vatten. Ja, eller hur? Den kostar typ 200 kronor att köpa på Rockout. Du får ju tänka på att influencer-akten. Va? Ja. Du får ju tänka på att influencer-akten. Ja, ja, precis. Jaha. Ja. Nu då? Jag vet inte. Vad hade vi mer då? Dragkroken. Ja, ska vi, men då kör vi in bilen på lyften och lyfter upp den. Så. Sen kanske jag kan få arslevagnen och fixa. Ja, just det. Varför kunde du inte... För det ser ut så här om du följer med mig. Mm-hmm. Så ligger gamla märket här. Och problemet är när jag ska lägga vinylen och lägga runt om kanten så lossnar det här kromade. När jag lägger vinylen runt kanten här. Mm-hmm. Jag måste sätta mig och slipa bort allt det här gamla kromet. Varför då? För jag får inte runt det här. Det släpper. Kan alltså man inte bara lägga vinylen på vinylen? Alltså man viker av det så mycket så att det... Nej, men nej. Den här ska in här sen också. Det är ju bara att trycka ihop. Låt mig göra det bra. Någonting, alltså någonting berätt på den här bilden. Lägg på. Ja. Okej. Okay. Ja, men då vi röjer undan lite så kör vi in bilen. Kanske får dra igen dörren. Jag vet inte. Ja, just det. Inte helt, men sånt jag inte plöjer in. Ja, men då kommer ju den för kameran. Aha. Ja. Vi får väl filma då. Eller hålla kameran. Nej, jag vill så göra bara sådär. Så... Jag ska bara dra fram stolen, för jag når inte ens fram till pedalen efter att han har suttit här. Den dörren. Det kanske blir bra. Det här blir bra. Vart det för långt fram? Ja, jag tror nästan det. Nej, men det där vart nog ganska bra. Ja, nu vart garaget så här trångt igen. Kör vi upp då. Vi ser om det går. Bara kolla. Han ligger på båda sidorna. Ja, det ser väl hyfsat ut. Ja, just den jävla antennen är fram. Nu ska vi se om jag kan... Den som rappar till. Ja, den har ju en tendens att slå sönder mitt lysrör. Den här blir väl bra arbetshöjd. Slipper vi krypa under bilen i alla fall. Yes. Ska du sätta den i balken eller ska du sätta den i kofångaren? Nej, för fan. Inte... Fan, jag har redan börjat rosta min nya balk. Jag får en dålig kvalitet. Skitsamma. Nej, jag ska sätta den här i. Du har ju sett, du har ju plåt här under. Ja, okej. Okay. Kör med någon självborrande eller någonting. Så alltså, får vi fast det här. Återkommer när vi har tagit fram verktyg. Ja. Nu har vi donat upp med lite prylar här. Vi har lite brickor och skruvar. Och... Ja, jag vet inte hur vi ska lösa det. Själva fäste. Ja, precis. Jag köpte ut ett löst fäste. Så vi ska försöka få fast det sådär. Jag tänkte först att vi skulle köra med självborrande skruv. Men
såg vi att godset i den här är rätt så tjockt, så det hade vi, det är bara att glömma. Vi kör med dem, alltså vi förborrar. Ja, vi förborrar, men vi kommer att köra med dem ändå. Så vi ser om jag kan ställa i kameran här lite snyggt. Så. Då börjar jag. Ja, kom kontakten precis. Jaha. Så klart det går bra. Det är alltid gott att köra igenom. Så. Ja, det var ju easy peasy det där. Så är du som inte bör hålla maskinen. Kan det vara så att du kanske får handdra det här för att han inte kommer orka det här? Ja, men växla ner den till skruvdragarläge. Oh. Kanske går bra. Nu ska vi se om man får dit den här snyggt. Jesus, så starka var maskinen. Ja, Ryobi. Ryobi, starka prylar. Hej Fetto! Grannpojke. Schyssta hälsningar, hej tjockis. Hej Fetto. Ja, du, ja just det. Hur var det? Var det ställbart hål på den där? Sitter han verkligen rakt nu? Låt. Nej, jag kanske ska hitta hålet också. Ja, sitter ju så gjutet. Ja, nu ska vi bara trockla i det där. Jag tror den där långa får du nog kanske ta i neder, annars kommer du aldrig, den kommer ju gå i dragbalken där, ser du. Nej. Gör den inte? Ja, jag kan ta den i neder ändå nu. Ja, jag tänkte man ska ju komma åt och dra en mutter. Fast problemet är att den här blev inget bra. Vi får inte in den. Den kommer för nära. Ja. Ja.
Ja, det går. Ja. Vill du ha en bricka av baksidan också, eller? Ja. Det är ingen nackdel, kanske. Stjärna på den där. Ja, var lite tajt med kabeln. Ja. Balken är ju bara en månad gammal. Den börjar rosta liksom. Vad är det för amerikansk kvalitet? Det är just där det är. Ja. Amerikansk kvalitet. Klart. Mycket gott, så det kommer hålla i 30 år. Två år i alla fall. Ja. Till jag säljer den åtminstone. Ja. Får hoppas. Ja, vi hittar bara två skruvar, så vi kommer få nöja oss med det så länge, så får jag köpa och sätta dit någon. Om det blir av någon gång. Där kommer man. Nu får du hjälpa mig att alltså trä på den där. Oj, nu är det inte roligt. Ja, så blir ingen nylonmötter då? Jo, det är ju där ju. Jaha, fasen vad liten den var. Hur fan ska det? Där får jag ta med handskarna. Ja, där har du verktyg till muggarna. Hålla mot. Aluminiummötter. Det här kan inte jag filma och göra samtidigt. Trycker du in skruven? Ska jag skruva åt eller? Ja, nu. Nej, jag la den där, förlåt. Nej, kör med andra sidan. Det kommer in med den där. Ja, kom igen. Ja, men jag gör så bra. Så. Det sitter nog. Jag drar den här också. Så. Ja, men det blev bra då. Ja. Det får duga. Finskan sa. Nu sitter han på plats i alla fall. Ja, vad snyggt. Nu har vi ett uttag fastmonterat i alla fall. 13-polet, jag vet inte fasen. Det är inte original, ja. Nej, jag har svårt, men det står ändå GM på. Så det är ju en originalkopplings. Ja, 2000. Hade de 13-poliga då? Nej, jag tror inte det. Det är lite för high-tech för den här bilen. Ja, då ska vi se. Då är vi ju klara med det. Ja, vi kan köra ner bilen. Den antennen där borta. Går upp i taket. På den där mosaren. Världens långsammaste lyft. Nu då. Ja.
Ja, som sagt här, jag har ju skärmbredda från en svartlackerad. Alltså det skulle ju funka att kunna köra de svarta. Alltså nu är du lite retard va? Nu har du tagit högersidan. Ja, men jag ville bara se hur du skulle... Nej, det här är rätt. Det är fan inte. För den kort bit där sen. Nej, hur skojar du väl ändå? Ja, sorry. Ja, men skitsamma. Jag ville bara se hur det skulle se ut med det svarta mot... Ja. Den här är inte svart, den är blåsvart. Ja, den var ju mörkblåsvart, jag vet inte. Vad tycker ni? Ska vi lacka de här i bilens färg eller ska vi bara skita? Jag måste ändå... Om vi ska fixa bakluckan där, ärningen. Ja. Det är ju frågan. Det är mycket pengar och mycket jobb att lacka. Ja, jag tror jag är uppe i... Ja, någonstans vid 25 000 har vi sagt. Ja, jag vet att jag brukar säga gratisbilen. Det är ju för att den har inte varit gratis. Jag tror jag är uppe i... Ja, jag har lagt ner 25 000 på den här bilen nu. I delar och... Och då är inte arbetstid och sånt inräknat i det. Den är... Så... Nej, den har inte varit gratis. Och ska jag ens göra någon vinst på den här bilen när jag ska sälja den så... Ja, jag behöver inte lägga ut så mycket mer pengar på den här. Tråkigt att man har lagt ut så mycket pengar så får man inte ens tillbaka när man säljer den. Då känns det lite som att det är bortkastat. Men... ja, jag vet inte. Plast i dippar de svarta. Nej, kanske inte så snyggt. Nej, men alltså det är färg för 1000 spänn för i ordning då. Ja, precis. Ja, jag vet inte om det räcker. Nej. Nej, det här är två komponenter. Det här är ju tallrik som ska ha klarlack. Ja, precis. Det ska vara klarlack och... grejer också. Ja, jag vet inte. Eller också skruvar man bara på dem så sitter de ju där i alla fall. Ja. Ja, jag vet inte. Vi tror vi rundar av den här videon nu. Det här är någonting vi får tänka lite på hur vi ska... Hur ska jag göra? Som sagt. Ja. Ja, hej, jag vet. Ska vi avsluta det? Ja. Ja, det får vara för den här lilla skeva Tao-vloggen. Ja, som sagt, vi får fundera lite på hur vi ska göra med skärmbreddarna. Men... ja, tack för att ni tittade. Gör en tumme upp, prenumerera och så ses vi i nästa video. Ha det bra nu. Hej så länge.